Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport och Nybergs bil. Ja, tisdagsträningen är över och Johan Davidsson, berätta lite grann, hur har fokus varit den här veckan? Fokus har varit väldigt bra. Vi har blandat och gett lite anfall och försvarsspel. Vi känner väl att vi vill jobba med båda och. Så att, det har varit bra fokus. Idag var det fokus på en hel del circuits som vi gör i anfallszonen. Hur vi vill röra oss i anfallszon kan man väl säga. Och hur vi skapar lite längre byten i anfallszonen så att vi kan få mycket istid i anfallszon. Och sen hur vi tar oss in på mål, det är ändå där det avgörs någonstans. Så att, vi har jobbat lite på det idag och sen så har det varit lite försvar också. Mm. Ja, det var mycket krig framför kassen så att säga. Hur var den här träningen? Ja, den var rätt kul att följa faktiskt. Det är kul att se att killarna verkligen stoppar in näsan. För det gör ont även på träning och träna de här bitarna. Men det är där matchen avgörs. Vi ser att målen de görs ju där inne i slottet. Så att det gäller att vara där och vinna de kamperna. Annars då, vad har ni liksom gjort för reflektioner kring Leksandsmatchen som var i lördags? Det fanns många bra grejer. Sen fanns det grejer som vi behöver bli bättre på och det ena var just att komma in på kassen och bibehålla trycket i anfallszon så att det inte alltid är one punch, alltså när vi kommer in i zon att vi tar ett snabbt avslut och sen så får vi inte bibehålla pressen utan att det vänder åt andra hållet. Försöka skapa lite mer tryck i anfallszonen, så där kan vi bli bättre på och det kände vi mot Leksand att de fick lite för mycket istid i våran zon. Så att, lite sådana bitar. Men skönt liksom att få med sig en trean då. Så... Ja, det var en kriginsats. En hel del killar borta och andra kliver fram och gör ett heroiskt arbete. De slet verkligen där ute, så att det var kul att de fick den lönen. Mm. Ja, det var några spelare borta i lördags. Några tillbaka på isen idag, berättar Johan. Ja, nej, men det stämmer. Borgström är tillbaka på isen och kör. Och, jättekul. Vi behöver verkligen allihopa. Alla måste vara med och bidra. Så att det är jättekul. André är också och känner på det och är på väg. Startat sin resa tillbaka så att det är positivt. Mm. Den här veckan är ju två matcher då. Det är Timrå torsdag och Växjö borta på lördag. Johan, vi tar några ord om Timrå-matchen. Ni har ju lite revansch utkräva mot häromveckan när ni var uppe i Timrå. Vad liksom blir viktigt på torsdag? Det är framförallt det är samma sak. Blåstället på och vinna kampen. Det här är våran hemmaarena. Nu är det de som ska få försöka slå oss här nere. Så att, nej, det kommer bli en väldigt intressant match faktiskt mot Timrå. Det är ett duktigt lag. De är framtunga, väldigt duktiga offensivt. Men som sagt, vi vill vara så lite tid som möjligt i våran zon. Och då blir det inte lika roligt för deras duktiga forwards att försvara sig. Så att, vi får se hur den matchen utvecklar sig. Men det ska bli en kul match att spela.